Min skola är inställd igen, så jag har träningsläger på mig. Jag ska äta frukost med mamsen och sen ska jag träna. Klockan är typ 10:30. Skitbra! Ses på frukost. Jag är trött nu. Mm. Jag har hällt i ett bad av dig. Nu är jag och mamsen ute på Promenix. Ja. Mamma är lite varm. Hon är som vanligt väldigt kall. Fast jag har halsduk nu, jag har aldrig halsduk. Den här fina flickan vill ju bara ha Louis Vuitton. Ja. jag tänker bara bära Louis Vuitton om jag ska ha halsduk. Det är fett soligt och jag fattar inte grejen. Gått vilse här, mamma hittar inte sin bil och jag vet inte vad jag ska ta mig till. Hon bara går runt i cirklar. Jag uppdaterar senare. Mamma, är vi i fel parkeringshus? Alltså, det här är inte bra. Vi är i fel parkeringshus. Mamma, var är vi nu? Vi ger vår genväg. Men åh. Okej, nu ska jag ta det här också. Mamma säger att man genar en genväg. Men det som är rätt är att man ginar en genväg. Hon, alltså det går inte att övertala henne. Nej, men googla det. Ja, googla. Okej, mamma jag ska googla. Nu gäller det bara att hitta rätt bil, mamma. Vad är det? Sen när man låser dem. Hej. Nu ekar den. Okej. Jag är i skolan på en toalett eller ett badrum och jag har slutat för idag. Jag har haft en lektion, en och en halv typ, eller två. Jag hade early out idag så vi slutade klockan, alla slutade typ 12 idag. Så blev lektionerna jättekorta. Varför det? För då minskar alla lektioner så här. Skitsamma, nu väntar jag på mamma för hon kommer om kanske 5 minuter. Vänta mig, för vi ska åka och få massage. Det blir nice. Så då får ni hänga med på det helt enkelt. Jag har köpt, jag ska ta fram såna här. Det här är det bästa som finns. Men nu drar vi till bilen helt enkelt. Åh herregud. Åh gott det luktar. Okay, so when you come out, you'll just go through that door right there. Okay. And have a seat to the right. Okay, great. Okay. Jag har aldrig varit på spa-massage. Där ligger mamma. Ja, det blir jättebra. Vi ses nog sen när jag är klar. Nu är jag klar. Det var skitskönt. Okej, nu är jag skitdöd. Vi hörs när jag ser på mig alla saker igen och vi är i bilen. Ska sova. Jag kommer somna på vägen. Nu har vi precis fått massage. Var det nice mamma? Ja, underbart. Nu ska vi till hotellet. Och jag ska sova för jag är skittrött. Sen ska vi äta, sen ska vi sova på riktigt. Nu är det någon som ringer mig. Hallå? Nu är vi på hotellrummet igen. Och jag tänkte redigera här. Jag tänkte avsluta dagen här. Det enda vi ska göra är att käka middag nere. Och jag ska typ käka en hamburgare eller någonting. Men jag känner att jag lämnar kameran här. Idag har varit en riktigt bra dag. Vi har gått och vi har fått massage och grejer. Jag vill tänkte träna senare också till och med. Så. Mm. Och imorgon, jag har skolan, men tydligen så har Carmen called me out. Det är inget ord som man kan säga. Men hon är i alla fall, alltså jag har tagit ledigt tydligen imorgon. Det visste inte jag om, men det har jag gjort. Och det är skitbra, för då kan jag och mamma göra någonting. Och det får ni hänga med på. Alltså jag vet inte hur den här vloggarna kommer bli nu. För att de är väldigt, alltså, jag vet inte.
Jag ska redigera nu och det kommer bli riktigt spännande. Så, vi ses imorgon helt enkelt. Och det är sista dagen. Och sen så åker mamsen hem på morgonen på lördag. Men jag kommer inte träffa henne på lördag. Så, ja. Snart. Och jag måste kolla hur många subscribers jag har bara lite snabbt. Okej, nu är jag inne på min social blade här. Jag har just nu 973 prenumeranter. Kolla. 15 till. Så kanske imorgon kommer jag... Oj, nu har jag 976 menar jag. Kanske imorgon kommer jag ha 1000. Eller övermorgon, jag vet inte. Och då så blir det giveaway. Oh, hallå?